Și cu trenul fem, Tom luna de 400.000 kronor în banc för att starta ett etikafé. Banken tog, 6,5% i ränta. Hur blev hans räntekostnad per år, per kvartal, per månad? Ska vi titta först på per år. Så räntan är lika med kapitalet. Kapitalet är 400.000. Så. Och sen har vi räntesatsen är 6,5%. Så har vi 6,5 dividerat med 100. Så har vi 0,065 kronor där. Multiplicerar med 0,065. Får vi 400.000. Multiplicerar med 0,065. Tänk om det är 65%. Då dör man som företagare 26.000 per år. Per år. Bidå per kvartal, så 26.000 kronor dividerar med 4. Om vi dividerar det med 4. 26.000 dividerar med 4. 6.500 kronor per kvartal heter det. Per månad så får vi 26.000 dividerat med 12 kronor fortfarande. 26.000 dividerat med 12 så får vi 2167. 66,6666 i alla fall. Jag skriver 2162 per månad. Jag vet inte vad säger era facit då. 2167 har de skrivit där. Så det är kämpigt. Kanske om man har bra IT-café så kanske det gör ingenting. Men det är stor. 2167. Man måste våga faktiskt.